Jag heter Eva Brunne och är biskop i Stockholms stift, dock inte i tjänst längre. Jag gick i pension för ett år sedan ungefär. Men biskop är man livet ut. Allra första var Turebergskyrkan. Ja. Kan du berätta om det? I december 2010. Och då hade jag ju kunnat följa bygget ett tag också. Och var väldigt glad över att det byggdes ny kyrka i Sollentuna. Precis som det har byggts nya kyrkor runt om i stiftet. Jag tror att vi är ganska ensamma i Stockholm om att nya kyrkor tas i bruk. Men faktum är att 50% av Stockholms stifts kyrkor är byggda efter 1950. Det är lite spännande. Det är otroligt. Och det var när förorterna byggdes och växte och nya församlingar bildades och nya kyrkor byggdes. Det är lite spännande. Ja, det har vi ordning för. Och den ordningen följer man. Och det sägs då i ordningen att ett rum ska invigas med bön, bibelläsning och nattvardsfirande. Det som är viktigt, och det är biskopen eller den prost som biskopen utser som gör det. Och det är församlingen som inviger, men biskop eller prost är då med. Och det är ett sätt att visa att vi hänger ihop som kyrka. Vi är någonting mer än församlingen, vi är en större gemenskap. Och är det en alldeles ny kyrka så går man då, som vi gjorde också i Turebergskyrkan, till de olika föremålen som ska användas för bön och bibelläsning och nattvardsfirande framöver. Dopfunten, altaret, orgeln, och läser bibelord där och ber, och så flyttar man sig vidare. Och det hela börjar med att hela församlingen ska vara stående utanför kyrkan. Nu kommer jag inte ihåg om vi gjorde det helt och hållet i Tureberg, för det var ju mitt i smällkalla vintern dessutom. Men tanken är att ingen ska gå in förrän biskopen då stöter med staven tre gånger. Alltså en dörrknackning. Och så öppnas dörrarna och församlingen kan gå in tillsammans med biskopen. Och så firar man gudstjänst, ber, läser bibeltexter, firar nattvard. Alltså du nämnde pandemin och jag sa att det är jättebra att vi firar gudstjänster digitalt och streamar och så. Mm. Men jag tror att väldigt många längtar precis som jag efter att kunna mötas i gudstjänst igen. Dela bröd och vin tillsammans. Kunna ge varandra fridshälsning med ett handslag eller en kram. Att vi längtar så mycket efter det så att när vi kan... Och det är jag övertygad om att vi kommer att kunna, det kommer att ta tid, men så kommer vi att strömma till bara för det. Och förstå hur viktigt det har varit, vi tänker ju inte på det när det fungerar. Men under den här tiden så tror jag att vi längtar väldigt, väldigt mycket. Mm. Alltså glädjen hos församlingen över att få ta en kyrka i bruk, det är ju något väldigt stort. Och få komma in i den och verkligen vara i den och använda den. Och sen personligen är jag då väldigt förtjust i Finn Ahlström, heter han så, som har gjort dopfunt och altare och så. Jag borde veta exakt, men jag tror han heter Finn Ahlström. Och jag var inte där när det skedde, men det spikades ju ihop på plats. Jaha, det visste inte jag. Av de här gamla lastpallarna. Man kan ju se spåren av EU-märkning och sånt här på någon planka. Så att det var ju en ceremoni i sig när han inför församlingen då, ett tag innan invigningen, gjorde detta i kyrkorummet. Och jag tycker det är... Alltså samma dag eller vad? Nej, det var en tid innan. Ja. Det skulle ju säkert bli klart och sådär. Ja, just det. Och jag tycker att det sätt man har gjort det på i Turebergskyrkan, att man har återanvänt material i stolar, i altare, i orgelfasad, i dopfunt och så vidare. Säger någonting om att man vill vara en kyrka nu. När återbruk är så jätteviktigt. Sen vet jag att en del tycker lite olika än vad jag gör om utsmyckningen av altare och så vidare. Men jag tycker det är fantastiskt. Och jag tänker att det är nästan kyrkan när den är som bäst när man sätter in nya saker. Sen kanske det inte står likadant om 100 år. Utan då är det någonting annat som ska in.
Ja, det är mycket som har skett under de senaste 10 åren. Fler saker som har tillkommit än jo, men precis. Vad man kanske hade tänkt från början. Ja. Och så måste det ju fungera i ett kyrkorum. Mm. Att vi behöver det här istället. Och då gör vi det för att det ska fungera. Ett kyrkorum är inte så avskilt åt Gud. Utan det är också avskilt åt människor. Och människor ska kunna fungera i sin gudstjänst i rummet. Och gör de inte det så får man ordna till så att det fungerar. Gläd er över er kyrka. Fortsätt att göra det. Och fortsätt att se till att den fungerar för människor. Och gör den inte det så får ni göra om så att den fungerar. Vår kyrka är en reformatorisk kyrka. Och reformation betyder ju omformning. Och det är det jag menar med att fungerar inte kyrkorummet helt, då får man omforma det som finns i det för att det ska fungera. Men fortsätt glädja er och fortsätt be och fortsätt fira nattvard och fortsätt se till att nya människor blir döpta i kyrkan. Stor glädje önskar jag er och god advent!